Vad trevligt att se så många. Jag ska försöka göra det här så bra som möjligt för er som är här. Jag ska prata om naturvetenskap. Kommer från Stockholms universitet. Livet. Det här är livet, helt enkelt. Alla som är intresserade av livet borde läsa naturvetenskap. Självklart, tycker jag. Alltså, vad vi vet idag är det här med liv. Vi kan inte se liv någon annanstans. Så vi borde utforska det som finns här. Men det här är ju vad jag tycker. Jag ska börja med att presentera mig själv lite grann. Jag ska egentligen prata om naturvetenskap, men jag kan faktiskt inte göra det helt, för jag kan inte hela naturvetenskapliga delen på Stockholms universitet. Utan jag kan mitt ämne främst, så jag kommer glida in på det. Jag heter Peter Nordling och jag går utbildningen, eller kandidatprogrammet, i marinbiologi. Den bästa utbildningen, så det, men det är bara personligen vad jag tycker. Och jag älskar havet. Ni ser ju själva, tänk att få snorkla, dyka och kanske lite så här vindsurfa när man har typ pauser mellan man ska ta några prover utifrån någon båt eller något sånt. Det vore ju helt underbart, så därför så tänkte jag att ja, men jag söker hit helt enkelt. Och min bakgrund, den är lite brokig om man säger så. Jag har tidigare studerat socionomprogrammet vid Umeå universitet och även hunnit med att jobba lite grann där innan jag insåg att vänta nu, vad håller jag på med? Det är klart man ska läsa naturvetenskap. Det är det som är meningen. Alltså, allt annat, det här med juridik och man sitter bara och slår in någon lagtext och så här. Skämt åsido. Visst, det är jättebra med jurister också. Och det kommer jag komma in på. Men naturvetenskap för mig är alltså, allt nästan. Jag känner att det här är det rätta. Sen är det ju så brett med naturvetenskap. Jag fokuserar ju på mitt ämne som är marinbiologi. Där det innebär att man kanske ska kolla vad den här sköldpaddan eller havssköldpaddan vart den var, tar vägen någonstans. Hur fungerar förökningen med den här havssköldpaddan? Eller varför inte de här fiskarna? Och så kanske man kan med, hinna med den här windsurfingen. Men fokus nu är att försöka få er att känna ett intresse, har jag förstått. Och det är inte så himla lätt, för jag vet ju att det finns hur mycket annat som helst som ni kan söka också. Men jag tänkte bara lyfta det här i ett sammanhang. Ni förstår ju, eller har hört säkert jättemycket om Parisavtalet till exempel, 2015. Är det någon som har hört det? En, två, tre. Ja, men vad bra, för annars blir jag lite konfunderad. Men grunden till det här, vad ligger det i? Ja, men det är ju personer som har forskat fram och sett en korrelation, alltså ett samband mellan koldioxidutsläpp och värmeökningen i världen helt enkelt. Det har lett till det här. Och vi har insett nu att det är lite, vad ska man säga, utan att dra för höga växlar. Det är lite bekymmer i världen. Och då måste man komma till en gemensam åsikt då, som man slår fast. Så att naturvetenskap, jätteviktigt. Planet Earth, någon som har sett? Det är bara rent personligt, jag ville ta med det för jag gillar David Attenborough. Alltså hans röst, den är ju helt underbar. Nu börjar han ju bli lite gammal. Men. Och så han förklarar ju också jättemycket detaljer. Kanske inte så biologiskt, och så här, men det är väldigt intressant film. Och koppla det till hur det är i verkligheten. Jag tänker. Är det någon som har sett den där då? Där uppe? Vad heter den? Jag kommer inte ihåg själv nu. Ja, just det. The Martian. Exakt. Där är ju också väldigt intressant. Jag pratade tidigare om att planeten, det är det som är liv just nu, vad vi vet om. Här i den här filmen så försöker man att få liv på en annan planet. Och det är saker som vi forskar om här. Alltså vi måste ta reda på hur vi åtminstone ska, vi har en växande befolkning på den här planeten
Vi måste tillgodose maten för alla personer. Hur ska vi göra det på ett hållbart sätt till exempel? Hur fungerar det med, vi har vattenbruk, alltså fiskodlingar. Kan man göra det på ett bättre sätt så att vi får mer mat till alla, vad är det ska bli nu, nästan 10 miljarder till 2050. Och vi är nu över 7,5 miljarder. Så att det är någonting som vi måste tänka på. Och så har vi den här, den riktiga biologen. Också en film som jag glömt namnet på. Någon? Ingen kommer ihåg det. Ja, tack. Fantastic Beasts och någonting mer. Där är det en person som egentligen tar och har hand om djur som håller på att dö ut. Och då tänker ju många, ja, men vad har det för betydelse för oss egentligen? Vad spelar det för roll? Ja, men tänk den här, vi har en växt till exempel som är på väg att dö ut. Och den här växten försvinner. Och det vi inte vet är att den här växten kanske om 20 år har ett enzym i kroppen som är betydelsefullt, eller i växten då, som är betydelsefullt för våran kropp om en infektion kommer åt oss. Så vi måste ju bevara biodiversitet, alla djur och växter, för att vi ska kunna se på, ja, men om vi tänker rent egoistiskt för våran framtid. Det är ett sätt. Och han i den här filmen gör bland annat det. Jag vet inte om han försöker lyfta det Hollywood-aktigt och försöka få dem till att sprida den här kunskapen utåt i världen. Men jag hoppas det i alla fall. Så att ni förstår, naturvetenskap, det är inte bara information om jurister, kommunikatörer. Det är väldigt, har varit väldigt mycket på rop. Jag har många gamla kursare som är kommunikatörer och så här, som där det kanske blir lite svårare med jobb framöver. Men jag menar på att naturvetenskap, det är minst lika viktigt. Och vi börjar se nu också att det är mer behovet av dem helt enkelt. Just det, lite kort om själva utbildningen då. Jag tog med miniräknare. Det är för att jag är inte bra i huvudet på att räkna helt enkelt. Jag behöver miniräknare. Och det jag tror säkert att det är fler som behöver nu. Naturvetenskapliga utbildningen kort innebär att det är mycket att studera. Det förstår säkert många. Men om man jämför med det lilla jag vet från samhällsvetenskapliga sidan, i och med att jag har en socionombakgrund, är att det är mer schemalagd tid på naturvetenskapliga sidan, på Stockholms universitet framförallt. Så det är ju, jag tycker att det är bra. Då får man in informationen utan att man behöver egentligen fokusera så mycket själv. Så länge man kommer på föreläsningarna, att man är intresserad. Det är egentligen det viktiga. Och om jag ska hårdra det för eran skull, så ska ju ni fokusera inte på mig eller på era föräldrar eller på era kompisar eller så, utan ni måste ju lyssna på er själva. Det är så enkelt där. Vad vill ni plugga för någonting? Det tycker jag. Sen min personliga åsikt är att naturvetenskapen är det viktigaste nästan. Så att. Men vad man gör med? Ja, man står i labb. Är det någon som gillar att hålla på med kemi eller stå med bakterieodlingar? Kanon, för då behövs du också. För jag känner att jag vill vara mer ute, men jag kommer behöva en kollega som står och hjälper mig med analyserna på labb. Det är inget fel med det. Vi är alla ämnade till olika saker helt enkelt. Den här gillar inte jag, att stå och pipettera saker. Det är inte min grej, men jag gillar att vara ute i verkligheten. Ja, mycket sitta och hjälpas åt, absolut. Kolla på såna här saker också, bakterier och allt möjligt. Så det är väldigt brett med naturvetenskap. Och vi kommer även, man har ju även fysik som jag vet är behov av, alltså fysiker. Eller man kan ju bli jobba som meteorolog till exempel framöver. Men det kommer vi höra säkert fler prata om här framöver. Men som sagt, väldigt brett, marinbiologi, mitt fokus. Det är lite som jag säger här. Jag tror inte att jag skulle vilja vara den som står
Jag vet inte om jag klarar av det att stå och hålla på och berätta vädret bland annat. Men att jobba som meteorolog så behöver man kunna fysik väldigt mycket. Och det innebär också att man kanske inte hamnar där, utan det kanske är man tar fram klimatmodeller för hur det ser ut i världen. För att jag ska kunna förstå hur det ser ut med, om jag jobbar med ett vattenbruk till exempel, vad händer om temperaturen i vattnet höjs? Hur kommer det påverka fiskarna i den här fiskodlingen som förser människor med mat? Eller varför inte åka till på Stockholms universitet finns det ganska mycket utbyte med Vietnam och även till Tanzania, tror jag, Zanzibar, där man har olika projekt där man kan jämföra helt enkelt. Hur ser det ut med vattenbruk? Hur ser det ut när man odlar alger? Det är en fascinerande historia som jag inte kan så mycket om. Så att det är väldigt brett vad man kan bli. Man kan bli konsult. Det här försöker föreställa konsulter då, som sitter och pratar. Jobbar på konsultföretag. Då tjänar man generellt, tror jag, lite mer pengar också. Men jag vet inte hur intressant det är för mig och för er. Ni kanske är fokuserade på pengar. Och då, visst, då ska man läsa kanske kemi eller matematik. Sådana saker inom naturvetenskap. Men det man gör då, om man tar utifrån mitt perspektiv med marinbiologi, är bland annat att man gör miljökonsekvensbeskrivningar. Eller att man kollar på ett pappersbruk, jag vet inte om ni känner till det, de stora pappersbrukarna ute vid kusten, och se vad händer med utsläppen, påverkar det miljön? Eller har de koll på vad de släpper ut för ämnen? Och så kan man göra. Och det här, just det, två grejer. Den här är ju väldigt intressant, den här bilden. Nu har jag glömt bort att jag har en sån här. Den här bilden. Jag hörde för bara någon månad sedan. Jag tror att det var längre tillbaka, men jag hörde det i alla fall för någon månad sedan. Det var Maldiverna här. Den här regeringen där som beslutade att alla hotell på Maldiverna ska ha en marinbiolog som jobbar, anställd. Ja, varför inte? Det kan man ju också jobba med. Och det är just med fokus på korallreven då, som är utanför. Så man har koll på vad händer ifall man, ja, hur sorterar man soporna? Vad händer om man släpper ut plasten i haven? Vi har pratat väldigt mycket om mikroplaster och sånt där inom kandidatprogrammet. Och även forskningen håller på mycket med det. Jag ska även nämna den här. På Stockholms universitet så finns det någonting som heter egentligen, som innebär att det är studenter som är man kan komma i kontakt med. Och de här studenterna, där är faktiskt en kurskamrat, Sepp heter, som har lagt upp en video på sig själv. Den kan ni gå in och kolla på. Jag skrattar många gånger åt den, men det är en annan sak. Han svarar jättegärna på frågor ifall ni har några frågor om marinbiologi. Och väldigt kunnig person. Generellt vad gäller naturvetenskap så har jag har inte så koll, jag är lite äldre, men med så här kurssteg, ni har väl två steg, två program och så här, eller vad heter det, ämnen, typ matematik och då tror jag att det var steg två för de här biologi, kemi och fysik, och så steg fyra i matematik. Så det är väl inte så högt, jag vet inte. Vad säger ni? Näst högst, okej. Det var lite högre. Men det är helt värt det. Det är klockrent värt det, i alla fall för mig. Men då förstår ni ungefär lite grann vad man kan bli. Själva utbildningen på Stockholms universitet är, det har uppgångar och dalar. Jag läser 30 poäng kemi bland annat, och det är ett halvår kemi. Och för mig var det en intressant upplevelse, om man säger så. Jag är mer biologifokuserad, men det är väldigt bra att ha. Man lär sig, man förstår mer om
hur det fungerar i livet helt enkelt. Hur är det med vattnet, med koldioxiden som åker ner i vattnet och ja, sådana saker. Som man måste förstå, framförallt med korallrev och grejer. Just det, jag glömde nämna en sak som jag tänkte så här slänga ut. Så visste ni att? Men det, nu är ju det förstört. Men bland annat som jag fick reda på, om man, det finns vissa ärtväxter bland annat. Jag tror det var ärtväxter. Så om man tar och slår den med pinne. Det här är så här undersökningar, typiskt biologer som håller på med. Och så slår man på den här ärtväxten i en samling med andra ärtväxter. Det som händer är att ärtväxterna runt omkring, de börjar vika sig utan att man ens har rört dem. Sånt där tycker jag är fascinerande. Ja, vad beror det på? Det är helt fantastiskt. Men ja, jag kan ju bara säga, det finns signalsubstanser som åker iväg när någon växt blir attackerad. Så enkelt är det. Meningen med livet, skulle jag vilja påstå. Är det någon som har någon fråga? Så känner att det här är solklart med naturvetenskap rent generellt. Ingen som vågar säga någonting rent allmänt. Så. Jag kan ju, ska se om jag kan bläddra tillbaka här. Just det, jag glömde nämna den här. Vi har även inom flera utbildningar på Stockholms universitet så har vi fältkurser som är, jag tycker är väldigt intressant. Och vi är mycket på olika forskningsstationer. En som heter Tovetorp utanför Gnesta. En som är Askö. Jag vet inte om ni känner till utanför Trosa. Så man är på en forskningsstation. Det är på en ö helt enkelt. Och så sen är det även ute på västkusten. För vi har ju lite skillnad där. Östersjön är ju inte sånt riktigt hav om man säger så. Det är ganska sött. Vatten. Så man är även där på västkusten och tar massa prover och man lär sig massa om djurliv och växtliv, vilket jag tycker är väldigt intressant. Och jag tror inte jag ska säga något mer om det. Det finns fördelar och nackdelar med allt. Man kan även göra utlandsstudier också, utlands, alltså utbyte, vilket är för mig jätteintressant. Och Stockholms universitet rent generellt är bra på det här med utbyte till andra ställen. Och speciellt inom min nisch, det här med marinbiologi, så finns det väldigt många inom forskare och så som hjälper till med det här. Det är bara att man pratar med dem och ser till så att man hamnar där man vill hamna helt enkelt för att göra utbyte. Och det tycker jag är superschysst. Jag kan nämna bara det att det inte är så hierarkiskt som det en gång har varit, i alla fall på Stockholms universitet där vi har, jag kommer nu från förmiddagen så hann jag vara med och spela lite innebandy med några professorer här. Så att det är ganska högt i tak och då kan man ju sitta efteråt och diskutera vad de har kommit fram till och så. Och ens framtid bland annat. Så det är superbra. Det är ju inte alls att man blir, vad ska man säga, omintetgjord för att man inte har den kunskap som de har, helt enkelt. Och ingen hade någon fråga. Det här är ju lite så här kortfattat om mig. Jag försökte förklara tidigare. Ni måste lyssna på er själva. Ni kan inte lyssna på någon annan. Jag tog den långa vägen. Jag hamnade uppe i Umeå och på en utbildning som var 3,5 år. Jag gick hela utbildningen, jag började jobba innan jag insåg att vad 17 håller jag på med. Utan ni måste lyssna på er själv. Det är egentligen det viktigaste. Om ni ska ta hem någonting, alltså take home message, är det att lyssna på er själva. Vad vill jag göra? Jag älskar havet. Man jobbar mycket. Det är klart jag väljer marinbiologi då. Men det här är ju olika för alla, helt enkelt. Den här vägen som vi ska vandra. Frågor? Självklart.
Hur menar du då? Vilka andra? Ja, alltså det beror ju på främst vad man läser för någonting. Jag är ju marinbiolog, alltså biolog, det är ju om livet och så. Men sen om man tänker fysik eller sådana saker, så då är det ju inte alls mycket om livet, utan då är det ju mer fysik. Så att, men det är jättebra fråga, superbra fråga. Någon annan fråga? Ingen som får. Kul att ni kom i alla fall. Tack för att ni lyssnade. Och jag hoppas att jag har gjort er lite mer inspirerade för era val här nu i framtiden. Tusen tack.